När jag pluggade på min gamla skola, som sa sig vara en experimentell skola, så skulle jag göra ett framförande på en av föreställningarna som vi brukar ha, ja, som man brukar ha på en dansskola. Då skulle jag framföra ett solo som hette Primal Scream. Och grundidén och konceptet, det var att kreativitet kostar ju inte pengar, så varför ska du göra det när man ska gå tillväga till ett framförande? Så jag bestämde mig att jag inte skulle repa någonting i en studio, men jag skulle repa här enbart, så teoretiskt. Och jag hade fått en honungsburk från min slovenska klasskompis, helt gratis. När jag var hemma på ett höstlov så fick jag 2 stycken dunkuddar av min mamma. För hon skulle slänga dem, och jag tänkte, nej, vet du vad, det där kan jag hitta säkert på någonting med. Så jag tog med mig dem, fyllde halva min resväska, men det gjorde inget. Så när jag skulle framföra solot så dränkte min kompis Anna ner mig i honung. Jag hade inte provat det här innan. Och jag glömde säga, jag klädde av mig innan, för det skulle vara mer praktiskt och visuellt och billigt, ekonomiskt. Ni fattar vinkeln. Sen så öste vi på med fjädrar. Och wow, jäklar vad maffigt det var. Även Anna tog del av det här, men hon spelade död i ena hörnet. För jag tänkte så här, om jag inte vet alls vad jag ska göra, så kan det ju faktiskt vara skönt att ha någonting annat som kanske finns omkring en. För det är oftast det jag gillar att forska med. Just det oväntade. Och sätta mig under press av alla dess slag. Men det var ju en grej som jag inte hade tänkt på. Det var ju de här. Vad händer med honung när det kommer under värme? Ja! Så i början, då såg jag ut som en riktig gigantisk jättefågel. I slutet, vad var jag då? Jo, helt naken. Men vad skönt det kändes. Och responsen jag fick efter jag hade gjort det här, det var väldigt blandat. Mina klasselever, de tyckte det var jättekul. Lärarna också. Och en månad efter, då ville även min rektor prata med mig. Och då tänkte jag, men vad roligt, hon brukar inte prata så ofta. Så jag tog tillfället i akt, steg in på hennes kontor. Och vi satte oss ner och hon började ge mig lite feedback. Hon tyckte att jag måste tillägga också att det här var precis 3 veckor innan jag skulle få min kandidatsexamen i samtida dans på en experimentell skola. Och då så sa hon, hon tyckte att jag var en sämre dansare då än vad jag var innan jag började på skolan. Hon tyckte även att jag aldrig skulle få ett enda dansjobb i hela mitt liv. Jag kommer aldrig få koreografera, för det jag gör, det är inte konst. Jag hade dragit skam över dansen, tyckte hon. Och då frågade jag henne, men i skolans policy, då stod det liksom på just den här föreställningen, så var det work in progress options. Så då kan man visa verk som inte är ready made, förstår ni? Och då så sa jag det helt enkelt. Och då blev hon lite argare. Hur kan du påpeka något sånt? Det är ren idioti, tyckte hon. Och sen så fortsatte och fortsatte och fortsatte. Jag fick inte ens syl i vädret. Men efter mycket om och om och om, men inga män, förstår ni?
Så sa hon: nej. Jag sa, avbröt henne, vilket hon inte tyckte om, men i 20 minuters ren bastning så tänkte jag, någonting måste jag få säga. Och svensk som jag alltid är, så är artig och jag respekterar folks åsikter. Vilket är lite dubbelmoralt i även det jag sa just nu, men då sa jag: tack Susan för att du har ägnat så mycket tid, kraft på att ge mig den här feedbacken, för då har jag faktiskt lyckats. För vad är då att lyckas? Hon skrek åt mig: dörren är där och du kan glömma att du får ett diplom. Okej. Så gick jag bort. Men jag lever desto mer idag på grund av henne. Och allting som... ibland känner man negativ press. Pallar inte alla. Inte jag heller. Men ibland så kan vi försöka vända på det som ibland känns rätt. Kan vi vända till fel och fel till rätt istället. Så jag försökte bara se vad finns det för möjligheter man kan göra. Kreativitet ska inte behöva kosta pengar. Eller det är ju det det inte gör. Och konstens inre värde är inte åldersrelaterat. För någon månad sedan läste jag en artikel i GP om en kvinnlig koreograf som var på Operan och koreograferade. Hon skrev att, enligt tidningen, att det är först vid 40 års ålder som man börjar utveckla sin konstnärlighet. När vi tittar på barn när de ritar, hur många extra kroppsdelar brukar mamma ha? Tills vi kanske har sagt åt dem och skolat in dem att en trädstam inte är rosa utan oftast brun. När vi väl har kommit in i det här, då vill man ju komma tillbaka och öppna upp sig igen. Precis som det här barnet är. Det är det jag kommer jaga hela mitt liv. För det tycker jag är att vara kreativ. Att se saker med nya perspektiv. Och det är jätteviktigt. Men vad är då samtida dans? Det är just det som är så svårt att sätta fingret på. För det är ju liksom, ja, det skapas ju här och nu. För det som vi gjorde igår, det är historia, eller hur? Och så vitt jag vet så går ju evolutionen framåt. Så även konst och samtida dans blir ju mer omfamnande. Det breddas. Och det är bara historiker som tittar bakåt. Så jag tycker det är viktigt att man öppnar upp perspektiven lite mer. Försöker sluta sätta etikett och vett på allt. Försöker placera din IKEA-låda. Utan man kan se allting för vad det just är. Förra året startade jag en egen firma som heter Barking Sharks Productions. Jag försöker inte låsa in mig så mycket i en studio. Jag tycker om att prova på nya spektakel. Och det hade jag tänkt att göra med er idag. Så nu ber jag er ta fram barnet inom er. Jag har redan fått hjälp med någon i publiken som har redan fixat musik. Jag vet inte vad det är för musik. Jag vill att ni ska ge förslag till mig på olika rörelsematerial. Till exempel höger arm, vänster fot, Barbro Abraham, ni vet. Ni kan ge mig känslor, ni kan ge mig koncept. Känner ni själva att ni skulle vilja vara delaktiga i det här, så kom upp. Vill ni inte det så kan ni öva här. Så...
Då kan jag be om musikmaestro. Precis som om doktorn är ordinerat medicin om man är deprimerad. Men för billigt crack kanske det fungerar. Injicera chockterapi. Sen till John går 73 New Orleans. Klart som fan när man blir paranoid. När huvudmännen går klädda som Remington Steel. Ey, tar det tillbaka back in the day. Snar man står i main up kings. Kliver din med sjukt jämn på Manhattan Chase. Tänkte jobbet typ 12, säg ursäkta mig. Pengarna gick kontent, omärkta sedlar, checka bankfacken. Häll i systemet, påsar den på banken. Ner i madrassen, starta balarmen. Det sägs att det är bättre att råna en banken och grunda en. För nu för tiden är det fan lite klokt vad de kommer undan med. Slänger på mig alla klävar och boxen, nu kommer de med hundar med. Nu för tiden är det fan lite klokt vad man kan komma undan med. Ring Kina, var guld bär sina. Hej, hej, hej. Ring Kina, vi kan väl få det. Spekulationen har gått åt pipan. Vem skrattar hela vägen ner till Sweepan? Vilka blir de som är minst likvida? Och vems bonus är större än Tanzania? En bankrånare, inte en som rånar en bank. En bankrånare, en bank som rånar ett land. Det är inte längre Charles Ingvar eller bröderna Dalton. Vi tar och vi tar i direktörernas allsång. Och plundrar planeten till sista dollar. Äter människor kött och dricker olja. Så är det invärldsfyrda Goldman Sachs. Så you can one take på blått och sax. Från början kom jag från Dalarna, i en liten by som har mindre invånare än vi är här inne. Vad tror ni man tycker om dans där? Precis. För jag åkte för det mesta raggabil. Men standardkommentaren var ju alltid, måste bögen åka med? Men när jag sa till raggarna, du borde bli inrednings någonting för din raggarbil. Wow, vad du inrett den. Bra. Du är kreativ och det ser vackert och snyggt ut. Den är då inte snygg. Komplimanger ska inte komma från en bög till en raggare. Ja. Dalarna är otroligt välkomnande och inte välkomnande. Man måste se rätt grejer. Har du gjort någonting för 5 år sedan? De vet det fortfarande om 10 år. Jag var på lokala tidningen 6 gånger på framsidan på ett halvår. Till och med tandläkaren brukar ringa och fråga mig ibland hur jag mår. Och det är det som jag tycker är så underbart. För jag vill kunna nå ut till en större mängd än min by. Och det har jag äntligen fått göra här. Och ni kommer att få se mer från Barking Sharks. Tack så mycket.